Hej på er och god morgon och välkomna till en ny vlogg. Nu var det länge sedan jag gjorde en vlogg. Och det var egentligen när jag var på Mallorca sist. Det har ju hänt mycket. Eller alltså såhär, nej. Men det har gått ett tag. Det kan vi ju säga i alla fall. Och idag så är det torsdag. Jajamän, det är det. Och ni ska få hänga med helt enkelt. Jag ska ha en dag där jag har lite att bocka av, lite ärenden och grejer. Och jag håller på att börja kämpa mig här att lägga mig i tid. För att jag har haft problem att jag kommer inte upp på morgonen. Och det ligger väl lite i det här att lägger man sig inte i tid så är det såklart att det blir svårt att komma upp. Men det är att jag är en kvällsmänniska. Alltså vad ska jag göra åt det? Jag kan inte ändra min identitet. Men alltså jag tycker att det är jättehärligt att vara uppe på kvällen och kolla på serier. Jag menar, det är ju vibe att kolla på The Vampire Diaries på kvällen, inte på morgonen. Hallå? Jag håller ju på att jobba på den här livsförändringen då. Mina livsproblem, alltså det är så jobbigt. Alltså jag klagar absolut inte. Alltså såhär, att jag kan sova, det är bara lyx. Men oavsett så vill jag komma upp tidigare. Jag är så exalterad för att framföra dagens samarbetspartner. Och det är AirUp som är tillbaka igen. För att nu är det ju så att det börjar närma sig skolstart. Semestern börjar bli över. Det är dags att gå tillbaka till jobb och tillbaka till rutiner. Och en rutin som är väldigt viktig att få in är ju faktiskt att dricka vatten. Och många av oss har ju svårt att dricka vatten och tycker att det är en väldigt tråkig syssla. Men det behöver inte bara vara en syssla att få i sig vatten, utan det kan faktiskt vara roligt och väldigt gott. Och just därför så har vi då AirUp som gör det så mycket roligare att dricka vatten. Och idag så ska jag ta och visa er hur det fungerar med AirUp. Vi ska unboxa den här nya flaskan. Men gud vad fin! Det här är då den nya flaskan, alltså ser ni på det här? Den är i metall, vilket gör att vattnet håller sig kallt längre. Så den här flaskan skiljer sig lite från de vanliga plastflaskorna genom att man skruvar upp så här och fyller på det viset. Och flaskan kan man ju då fylla på med vanligt kranvatten eller bubbligt vatten om man känner för att spice it up lite. Men vi ska helt enkelt ta och fylla på den här flaskan med lite kranvatten. Har vi då fyllt på flaskan med vatten. Men ni undrar kanske, men Lisa, hur fungerar AirUp? Jo, det ska jag berätta för er. Man fyller flaskan med vatten. Sen så har AirUp en massa olika smakpoddar. De kommer i såna här typer av förpackningar. Och det roliga med AirUp är att det finns oändligt mycket smaker. Alltså det finns verkligen en smak för alla. Så här ser då smakpodden ut. Och det man ska hålla koll på är det här lilla V:et här nere. Och som ni ser så har den samma typ av V. Och då ska man då sätta podden så här. Och för att aktivera podden så trycker man upp den här till detta strecket. Så det som händer när man dricker är ju då att sugröret tar ju med sig vatten men också små luftbubblor. Luftbubblorna tar sedan med sig doften i podden. Och hjärnan tolkar sedan doften som smak. Och det är så sjukt att det funkar. Men det funkar och det är så kul. Och AirUp är ju verkligen perfekt att ha med sig i ryggsäcken. Man kan ha med den till jobbet. I sitt skåp så kan man exempelvis ställa en liten korg. Och så har man massa olika AirUp smaker där. Så kan man mellan lektionerna kanske ta en ny smak om man känner för det. Och så liksom ha den med sig på bordet på lektionerna. Så att man liksom får i sig vatten. Och blir ni nu sugna på att prova AirUp så har jag en rabattkod och det är Miss Lisabelle som är 10% rabatt hos AirUp fram till den 4 september. Och jag kommer lägga en länk i beskrivningen till AirUp. Ni som såg min Ofelias mukbang så vet ju ni att hon flyttar ju till Uppsala. Hon, vi pratade om att hon skulle flytta. Och hon har ju flyttat nu i måndags. Jag träffade henne och sa hej då i söndags och alltså det var på riktigt det värsta jag har gjort. Alltså jag ville inte släppa iväg henne och jag bara grät och grät. Nu blir jag ledsen igen. Men det är så här, det suger bara. Alltså det är alltid 17, 7 timmar emellan oss nu. Alltså jag har redan gjort ett distansförhållande med Carl, jag vill inte ha det.
det bara suger att man kan inte bara så ringa och bara säga hej, vill du ses? Vi ses om en kvart. Som man har kunnat innan liksom. Vi båda har ju varit så väldigt spontana att vi bara kan hallå liksom. Och sen nu när det är 7 timmar mellan, det är liksom inte bara att knalla upp liksom. Eller för henne att åka ner, hon har ju plugg och jag menar, jag får skjuta en häst, alltså så här, jag kan inte bara åka iväg, utan jag måste ju ha någon som kan ta hand om Memphis när jag är iväg, och jag har ingen så, alltså så här, jag har ingen medryttare eller så på honom, utan det är jag som har hand om honom, så att ja, det är jobbigt, men det är klart att så här, det är klart att vi kommer ses, det är liksom ingen snack om saken, hon är min allra bästa vän. Så, jag funderar redan på att åka upp i september någon gång. Och jag vet att hon ska komma ner i oktober. Så att det är ju liksom, det är lugnt. Men det är jobbigt ändå. Jag vet inte, det känns bara så här. Jag har typ så här sörjt det här länge nu. Alltså i flera veckor har jag mått skit. För att det, den dagen ska komma. Och så här, man har typ inte insett att det ska komma förrän det var typ så här en vecka innan. Typ som den, när vi spelade in den videon, det var det strax under en vecka. Och sen så här, när det var 3 dagar, 2 dagar, 1 dag kvar. Och man bara så här, this is the end. Liksom så här, sista gången vi red ihop. Sista gången vi gymmade ihop. Sista gången vi åkte bil ihop. Sista gången vi hängde här ihop. Alltså det är så här, i alla fall inte är sista gången, så känns det ju som sista gången. Jag menar, jag känner mig bara så omotiverad i med detta. För att hon har ju alltid varit den som har prioriterat att ses, och ja, hon har alltid funnits där genom jobbiga stunder och bra stunder, och så här, ja, det bara suger att hon ska bo så långt bort. Sanden, som att man är skitglad för personens skull, alltså inget snack om saken. Jag har ju pushat henne till att, men det är klart du ska göra det här liksom, och prova på och se hur det känns liksom. Så det handlar ju inte om att man inte är glad för sin bästa väns skull, men det är liksom, det är bara sorgligt samtidigt. Jag ska repa ihop mig lite nu, hitta något att äta. Ska jag träffa min vän Thea, som jag ska hjälpa. Jag ska följa med på lägenhetsbesiktning, på hennes förra lägenhet. Så det ska jag. Träningsledare, alltså jag tror att det är varmt ute idag. Jag har med mig min Air Up, har satt ut på en apelsinsmak, så det blir kanon. Alltså det är så käckt bara att ha med sig, ställa i bilen, när man åker runt på ärenden och grejer. Och så ska jag ju till gymmet sen också. Det här har jag på mig idag. Så planen nu är ju då att jag ska möta upp Thea, vi ska på den här lägenhetsbesiktningen bara, och sen ska vi till systemet. Grejen att jag var där igår, men sen så glömde jag köpa allt jag skulle köpa. Jag var där lite, alltså typ en halvtimme innan stängning. Så jag var lite så här, bara, jag ska inte vara här, det känns fel. Jag får alltid sån panik av att vara, alltså inne i butiker. Alltså även fall det är en halvtimme innan stängning. Men för att på lördag kväll så ska vi ha en liten parmiddag hemma med mig och Carl och Carls kompis och hans tjej. Så det ska bli jättekul. Och sen på fredagen, dagen innan, så ska jag och några i stallet, vi ska så här skrubba våra boxar. Och då tänkte vi att, men för att göra det lite roligare, så ska vi dricka vin, jag och kvinnorna i stallet, så det ska bli skitkul. Jag blev så glad att jag blev bjuden på det. Jag behöver köpa vin helt enkelt, för jag glömde köpa det igår. Jag köpte inte det jag skulle ha, vet ni. Och sen blir det vidare till gymmet. Och Carl, han fyller ju år även på fredag, men grejen att han jobbar, så att han är inte hemma på fredag, så vi ska fira honom på lördag dagtid liksom. Så jag behöver också hämta ut. Jo, men för 17, jag är ju i stan nu. Bra att jag kom på det. Jag har ett paket jag ska hämta ut i alla fall till honom, och jag kan ju säga vad det är nu i och med att den här videon kommer upp på söndag. Det är ett par skor. Han önskar sig varje år ett par nya skor, för han sliter ut dem som 17. Så det ska han få. Och sen så jag har tänkt att jag också ska köpa en till present. Han tycker att det är kul att bygga Lego. Det är verkligen så här, vill ni ha tyst på er kille, få lugn och få lite egen tid, köp Lego. Alltså så här, de kommer hålla på med det här i timmar, i timmar. Men jag tänkte typ att det varit kul, för han har pratat om det, så att vi kan göra en video när vi bygger Lego. Det hade varit jättekul. Så det kanske vi kan göra med det Legot, se så här, hur långt det tar det att bygga en sån Lego grej. Han fyller ju 28.
Alltså han börjar bli gammal nu. Han börjar bli gammal. Nu är klockan 11 och vi har fixat besiktningen, det gick jättebra. Vi var inne på systemet och sen så gick vi in på normal också. Jag hämtar ut mitt paket och nu ska jag till gymmet. Men sen var det ju såklart att jag glömde mina hörlurar hemma. Så då började jag åka förbi och hämta dem och så bar jag upp grejer också. Men det var så typiskt, alltså såhär, det var en sak jag inte skulle glömma och det var mina hörlurar. Och var var det jag glömde? Jo, mina hörlurar. Men nu är vi back on track, det är okej. Och planen idag är att jag ska köra lite ben. Och alltså det är så varmt ute nu. Det har ju varit alltså skitdåligt väder, men det har det ju typ överallt de senaste veckorna liksom. Men nu är det varmt, det är riktigt varmt och kvavt, jobbigt kvavt. Passet är nu klart, jag är nöjd, jag tycker jag fick in ett bra pass. Nu börjar jag bli hungrig alltså, jag ser fram emot att komma hem och äta lunch. Men innan det så ska jag ju då åka och se om jag kan hitta lite Lego. Sådär, nu är jag hemma igen. Jag ska visa, på normal så köpte jag en ny sån här för min är slut. Jag vet inte hur många jag har gått igenom nu. Men nu tog jag den rosa istället för den röda. Och sen så köpte jag det här för att sätta mobilen när man filmar, typ till TikTok tänker jag. Sen så har jag köpt presentpapper och jag har hämtat ut hans skor och sen alltså ser ni på den här? Den är, oj, nu har jag upp och ner. Alltså den är gigantisk. Så det här ska jag slå in innan han kommer hem och gömma undan. Han är sån, han vill pilla på paket. Och gör han det, då hör han. Och sen då, eftersom att han jobbar imorgon på hans födelsedag och inte sover hemma, så tänkte jag att då kan vi äta något lite roligare idag. Inte bara typ såhär spagetti och köttbullar. Alltså eller makroner och köttbullar eller något sånt. Så jag har köpt sallad. Så ska jag göra en med dressing. Gurka 3. Det här är min lunch. Korv. Jag har köpt potatisgratäng. Och fläskfilé. Bea, tzatziki. Och sen köpte jag baby bells också. Så det blir ju bra. Så nu ska jag ta och fixa lite lunch. Så ikväll kommer jag och Maria Martin. Nej, du. Jag känner att värd på något sätt. Det kallar till jag. Jag är mamma till Victoria. Du såg inte mig. Aj, jag har något i min. Aj, jag har något i min fot, Carl. Ah, alltså på riktigt, det har kommit in något i min fot. Ja, alltså jag trampar på någonting så blir det helt vasst. Och det börjar blöda till mig. Jag har någonting i min strumpa nu. Jag slänger den i tvätten då. Kolla vad det är. Men jag vet inte vad det är. En glasbit. Säkert. Alltså på riktigt, den skar upp mig. Carl har kommit hem. När chillar galet där. Kolla, kolla vad jag köpte på normal. Det är ett stativ till mobilen. Och jag om någon borde ju ha sånt här. Varför inte jag det? Och så är det lampa. Så köpte jag den här på normal som jag tänkte vi kunde prova. State Energy. Sparkling till och med.
Alltså det är typ en läsk då. I koffein och green tea, B-vitamins och massa sånt skoj. Ja, vi provar. Carl vill också prova den här. Åh, oh, smaka. Gud, den är ju god. Men nej, det är inte normal. Den här ramen målade jag igår. Och så satte jag upp den här. Den här fick vi av Ofelia på en bröllopsdag när vi gifte oss. Det är hur skärmbilden såg ut när vi blev tillsammans. Jag har velat ha en sån. Så det var jättekul att du fick den. Så nu har jag äntligen fått upp den. Så fint. Jag har beslutat mig, eftersom att Carl fyller år på imorgon. Ja, imorgon. Och han är inte hemma imorgon. Så tänker jag, det är ju inte snällt att de väntar till dagen efter sin födelsedag. Då är det bättre att man ger dagen innan sin födelsedag. Mm, eller hur? Mm, du håller med. Mm. Så jag ska ge honom sina presenter nu. Vi börjar med första. Här. Jag vet vad det är. Ja. Det här har jag faktiskt Carl valt ut själv så att säga. Så att det här är inte mycket till överraskning. Jag gissar på att det är Nike-skor. Mm. De som du skickar länk på. Spännande att se. Hur ser ut. Den har den i silver. Mm. Ja, de är skitsnygga. Tack. Varsågod. Jag tycker om alltså, att de är gråa sulan. Det tycker jag var snyggt. Du får visa upp dem i kameran. Coola. Kul, kul. Det är Carls go-to-sko. Nike Air Force One. Yes. Bara att han får en ny färg varje år. Jag har ingen tandborste. What? Jag har antat att nu ska jag ha. Det här är en sko med den. Ja. Okej, okay, rör du för andra. Mm. Men gud vad det låter. Nu får du ställa ner kameran. En tung. Yes! Lego! Jesper, jag har fått Lego! Jag köpte det här pappret idag. Det var jättelite papper på. Jag har lite det är tufft, eller hur? Oh yeah, oh yeah. Nice, tack. Varsågod. Det är Millennium Falcon. Jag har sett en tjej bygga den här på TikTok. Ja, det finns en som är ännu sjukare, men den kostar typ... Alltså en sån här? Ja, fast den är jag vill inte ens ha den. Nej, men det är den som går så ju. Det är den hon byggde. Ja, den är hur stor som helst. Ja. Den kostar typ 10 000 också. Kul. Mm, nice. Jag undrar hur stor den här kommer bli. Så typ. Jag vet faktiskt inte. Hur många bitar är det? 75 000! Nej, det är att den heter så. Nej, ja, det är exemplaret. Nej, varför står det inte? Jo, vi vet. Och sånt är som ett pussel. Man vill veta hur många bitar det är. Det brukar stå. 1357. 53. Mm. 10 000. Jag kommer inte ihåg vad jordgubben. Det står där mot. Kolla, hämta den där så ser du hur många bitar den har. Den där. Fin placering. Alltså det är också det. Så här, var ska du lägga den där? Jag vet inte. Nej, det var ju du som köpte den. Ja, men sen är det ditt problem. Ja, vill ni se en video när vi bygger den där, eller? Ja, det vill jag. Åh, alltså potatisgratäng. Oh. Alltså, det finns ingen bättre tzatziki än den vi åt på Kreta, alltså. Och jag har provat många sen vi kom hem. Det finns ingen. Mm, det It's just riktigt. Not the same. Det var ju för att den var hemmagjord. Ja. Det är ju fabriksgjort. Men jag är inte så bra på att göra så. Alltså jag älskar sån här sallad. Med dressing. Oh, det är så gott. Why is it spicy? Har du sett den? Jag känner mig. Att jag tog en gaffel. Min stackars fot. Mobilen ramlar på den. Min mobil är bly.
klassisk. Jag är i stallet, har precis ridit ett dressyrpass. Jag tycker att det gick bra. Det har varit så att det har skiftat väldigt mycket i alltså grader, vilket har gjort att Meffe är skittrött. Så ena dagen är det så här kallt, då blir han lite så här stissig typ. Andra dagen är det skitvarmt. Så att han har varit ganska så upp och ner liksom i humör och ork. Idag tyckte jag att han hade lite energi, han fick lite kraft innan vi red näve. Nu ska han få lite müsli och sånt här. Ja, och han har också, jag är väl typ en och en halv vecka in på att ge stress relief också. För att han har varit helt galen har han. Och det tycker jag nog börjar kicka in. Jag får nog ge det lite tid liksom. Men ja, jag är nöjd ändå. Igår när jag kom hem från stallet så la jag mig direkt i sängen och läste på min Kindle. För att jag visste att jag hade typ 40-50 minuter kvar på min bok som jag håller på att läsa. Så att jag bara, nej men nu är det dags. Nu ska jag läsa klart. Och det gjorde jag minsann. Jag håller på att läsa Chatter Me-serien. Så jag läser klart bok 2. Och sen så har jag laddat ner och börjat läsa bok 3 nu. Och alltså jag är besatt av den här serien. Alltså det är verkligen så page turner. Avsluten, alltså bokavsluten är alltid så bra. Så jag bara, jag måste läsa, måste fortsätta med nästa bok liksom. Så det var därför jag inte avslutade videon. För jag höll på att läsa igår. Jag är nu på bok 3 och den ska tydligen vara alltså, en av de bästa. Eller ja, den bästa boken i serien vad jag har hört av en kompis. Så det blir spännande att se. Men jag tänkte ta avslut den här videon nu. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Och glöm nu inte nu min rabattkod för AirUp. Jag kommer länka till AirUp i beskrivningen. Så tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!